Ja, och eh, eftersom det är märkligt nog tycks vara på det viset att den här veckan blev, eller blir, mer dramatisk än den föregående veckan. Tänk, Vi tror vi har sagt det, eller jag tror vi har sagt det några gånger tidigare. Och så blir det alltså. Så nu är det dags för lite onsdagsmys den 18 oktober så här. När, eh, ja, det är lätt dramatiskt i, eller ur en rad olika perspektiv. Och eh, en gång i tiden så tänkte jag så här att eh, det här kan inte vara så svårt att fixa till och då gäller det inte bara att berätta om Ingvar Kryger utan tog jag lite mer handfast tag i den här frågan och jag gick med i eh, socialdemokratin. Jag tänkte det måste ju vara lätt att ta det här inifrån. Alla socialdemokrater är emot bankerna, tänkte jag. Och eh, det skulle inte ta allt för lång tid att fixa till det här. Efter en ganska kort tids närvaro i den här organisationen så upptäckte jag att rätt många var med för att få och inte fullt så många var med för att ge. Och det kan man ju säga så här är ett rätt så symptomatiskt problem för den här typen av politiska strukturer. Så fort eh, människor kommer högre upp i de här hierarkierna så har det en tendens att accentueras, det vill säga att de mer vill ha än vad de vill ge. Det ser vi på utvecklingen av politikerlöner och hur de tillskansar sig fördelar i en rad olika sammanhang. Alla är alltså med för att få och ingen för att ge i de sammanhangen. Det är en skock egennyttiga lös, kort sagt. Och inte blir det sådär väldigt mycket bättre av att inom ramen för valutaregimen, som är numera kallar det här, så, och det gör ju finansministern också såklart, så det är ju ingenting att sticka under stol med, det är alla överens om. Att en valutaregim är exakt samma sak som en finansiell diktatur, det är en synonym för det. Det gör ju det hela bara så mycket bättre. Och eh, det visar sig då emellertid att eh, socialdemokratin, de hade hållit på en stund med det här och det var så att säga rätt så mycket mer korrumperat än vad jag någonsin kunde föreställa mig som ändå kom från Stockholms nattklubbsvärld och tyckte att jag hade en hel del koll på dåliga människor. Det hade jag förvisso, men inte den typen av dåliga människor. Det här var en annan modell helt enkelt. Men nog om det. Nu är det så här att i det här landet så har vi jordens första centralbank, alltså den svenska riksbanken från 1668. Och eh, centralbankerna har nu tappat greppet totalt över omvärlden. Och eh, det kanske tydligaste beviset för det fick vi häromkvällen på Aktuellt, eller om det var Rapport, Aktuellt tror jag det var. På en sändning på kvällen där eh, riksbankschefen, alltså trollerikonstnären och schamanen Estradören åsa Nisse på åsen alltså, utan Stefan Ingves samtidigt. Han står och säger att obegränsade lån, det är lösningen. Han vet inte riktigt vad som blir konsekvensen av det här. Ja, man skulle kunna tänka sig att han lånar ut tillräckligt med pengar till investerare som kan köpa hela jorden. Men vi är inte alldeles övertygade om att det kommer att vara en succélösning i alla andra länders ögon. Några kanske kommer tycka det här är negativt. Vad vet vi? Som sagt, Ja, och det är väl... Eh, marknaden är väl inte så där jätteentusiastisk. Samtidigt USA har då Federal Reserve som är så att säga en styrventil för banksystemet. Har då gjort en massa olika åtgärder och eh, man kan sammanfattningsvis säga så här att marknaden har genomskådat det här nu och eh, det enda som faktiskt krävs nu för att rädda det här det är att centralbankerna köper upp alla finansiella tillgångar på jorden. Och det är ju några stycken och då blir det ju i alla fall inga tillgångar kvar att handla med. Så då kan inte de falla mer i värde. Så det är väl det som återstår nu och vi säger väl så här. Varmt lycka till med det till Bank of International Settlements som för övrigt har fått coronavirus. Det är faktiskt så dråpligt som man tror inte är sant men det är faktiskt lite asymptomatiskt ja, som sagt. Den svenska finansiella krisen den bygger på att den svenska ekonomin har fått kronvirus, kort sagt. Corona betyder ju som sagt krona på spanska. Och det här är en soppa som inte går att reda ut. Marknaderna kommer att, så att säga, förstå det här till sist. Aktiemarknaden är alltså den minst, eller de dummaste, minst intelligenta, eller dummaste marknaden då. Den lite smartare marknaden är obligationsmarknaden och den minst dumma eller mest intelligenta, hur man nu vill se det, marknaden är alltså FX-marknaden, Foreign Exchange, det vill säga valutamarknaden. Det är den största marknaden. Eh, obligationsmarknaden är bara en bråkdel så stor och aktiemarknaden är en jätteliten bråkdel av vad obligationsmarknaden är. Så det är lite skillnad på det här och det går helt olika snabbt. Därför de här rörelserna kan bli oerhört kraftiga på väldigt kort tid. Där kommer de inte rå på. Jag påpekade det här någon gång för hundra år sedan minst. Nej, men många, många år sedan. Jag har till och med skrivit brev till MSB och påtalat vikten av att du kanske har någon form av så att säga, beredskap för den här typen av förlopp när så säga, den metacykliska skuldmättnaden inträder. Om det hade de ingenting att säga mer än att de inte prognostiserade att det här skulle hända. Sedermera så omorganiserar de sig för att ifall det här möjligen skulle kunna hända, men de lyckas ju inte organisera sig ändå för det går ju inte. Metacyklisk skuldmättnad är vad det är, det är valutan själv som är skuldmättad. Och ja, då hjälper det inte att försöka rädda marknaden när själva betalningsmedlet är det som är skuldmättat. Och nu står de där med det som de inte prognostiserade kunde hända. Lång näsa till dem alltså. Och ja, vad händer då? Det här gäller ju naturligtvis i fler länder och vi kan se då och på lite publikbegäran, det regnar in saker eller förslag om vad vi ska prata om på mysklippen. Och mysredaktionen har fullt upp och det är vilda diskussioner nu. Men jag ska ha några punkter som jag tänkte ta upp. Det här är ändå Att EU-sammanhållningen den är som precis som inom socialdemokratin. Alltså var och en är sig själv närmast. Den, den kom, det är corona som hostan Och då är det ju så att när det här så att säga accentueras som det gör nu så är, kommer ju inte EU vara värt någonting. Det är ju ingen som bryr sig om vad det jävla spektaklet är för något. Alltså, nu blir det var och en sig själv närmast. Och Det ser man då på hur, de här, det är inga problem att sätta upp de här gränserna igen då och hindra rörelser för olika saker. och och man kan säga så här att det finns en positiv poäng med det här också. För det är inte bara så att säga, varor, handel som har rört sig på det sättet som är officiellt beskrivet. Det har rört sig en hel massa andra saker också. Det har rört sig narkotika, det har rört sig vapen, det har rört sig, vapen, har rört sig ja, ja, flyktingar eller vad man jag ska säga, människohandel, då, trafficking då, i det här. Och Det är naturligtvis sådana delar som är oerhört bekänt av att det inte finns gränser. Det är, så att säga, det en del som inte ska kontrolleras i det här. Och eh, det här är naturligtvis någonting som man inte ska påtala så där jättehögt, alltid. Och eh, naturligtvis nu är FB, eller Facebook-censuren, den är påtaglig skulle man kunna säga nu. Tas alltså länkar från eh, Russia Today och Sputnik, de tas bort ordentligt snabbt. Och, man säger då att det handlar om coronavirus. Jag kan säga att i mitt fall så var det en inte obetydlig del med censureringar igår kväll. Och inte ett enda handlar om corona till exempel. Så man får ta det lite för vad de är. Och naturligtvis så sitter då en, ja, en sån skitkanal som Business Insider då som är... Ja, ni hör, ni hör ju. liksom Business Insider. Ja, vad kan det tänkas vara för något opinionsdirektiv från ägarna? Liksom, det, det, så är det bara va. Ja, och det, det är klart att de säger då att det är en rad olika så att säga, trovärdiga käll, källor som än och allt möjligt. De har också blivit så att säga, censurerade. Ja, ja, ja tack, say, det är fint, det är bra. Ja, Men som sagt, så lätt går det inte riktigt alltså. Och eh, när det gäller den här coronakulissen corona så finns det ju då en hel rad saker att säga alldeles oaktat om hur, eller avseende hur farlig den här sjukdomen egentligen är eller inte är. En sak är i alla fall helt säker, om man ska säga, så att normalt sett i skymningsläge i ett land så vidtar man en antal åtgärder för att upprätthålla funktionen och samhällsstrukturen. En av de åtgärderna är till exempel att säga, upprätthålla försörjningslinjerna och leverantörskedjorna säger man då i civilt tal. Och, eh, det, det är naturligtvis en, av oerhörd vikt att man har, så att säga, inte bristförhållanden för då, då uppstår det, så att säga, sociala friktioner. Och då, då får man tänka sig så här att, det är, normalt sett så det ju, händer det ju så här att då talar man ju om då för industrin till exempel att nu riktar ni om. Nu gäller följande, nu ska ni tillverka sjukhusutrustning här istället. På Hallands Mekaniska eller vad fan det kan röra sig om va? Nu ska ni tillverka sjukhussängar, nu ska ni tillverka det, nu ska ni tillverka det. Och här i landet har vi ju ett antal sådana här stora företag i de här olika mer avancerade branscherna, så det skulle inte vara något som helst problem. Men det är naturligtvis ingenting som händer. Och, och vänner av ordning fattar ju direkt då att det är ju jävligt märkligt alltså. Att inte ett sådant så initiativ har tagits för länge sedan. Och eller ännu värre då, varför har inte MSB förberett det här? Det är ju oerhört märkligt att inte säkra försörjningslinjerna det första man gör. Alltså det, det kan man säga så här, det är det första som står i handboken för samhällsskydd och beredskap alltså. Det, det måste säkras försörjningslinjer och det struntar man i. Alltså man får vara bra naiv om man inte förstår att det här är gjort med uppsåt. Det är helt säkert. Det andra som är naturligtvis helt häpnadsväckande också, det är att själva ledningsfunktionen inte sätts isolerad. Under så att säga de kalla krigets dagar, som visserligen var en kuliss, men så att säga, för att fullfölja kulissen åtminstone, då urholkade man stora berg och byggde hemliga anläggningar långt, långt ner under jorden, va? där regeringen skulle sitta. Och så den den flögs ut direkt i händelse av misstanke, alltså. det var bara så. Den flögs bort och sattes på säker plats. Man hade ju till och med en stay behind-rörelse för att upprätta en, ytterligare ett lager regering som skulle sitta i London. I det här läget då, med den här stora katastrofen som man säger nu, ja, riskerar att och, och skapa det så där värsta ekonomiska kaoset i svensk historia. Då gör man ingenting i den delen. Det är ingenting för att säkra ledningsfunktioner utan det svassas runt bland journalister och allmänhet och hej kom och hjälp mig. Det säger någonting det också. Och jag säger så här, det talar inte till moralens fromma för de som sitter och håller på med den här jävla teatern. Den används opinionsbildningsmässigt och helt hänsynslöst, töntigt, dumt alltså. Och eh, vi kan väl i så mått och säga att när det gäller till exempel en sån instans som Must, då har ju de alltså ett opinionsbildningsdirektiv, givetvis, som alla underrättstjänster har. Och inom valutaregimen. De har, det är därför Donald Trump har sådana problem som han har med sina underrättelsetjänster. Nu kommer det ju fram dag efter annan här hur det här hela tiden har misskötts och det grövsta. För att gynna enskilda intressen alltså och den på staten då naturligtvis. Och det här till exempel yttrar sig i att rättegången mot den kinesiska ambassadören i Kina den skjuts upp på obestämd tid. Hon har varit inblandad i den här härvan med den kinesiska förläggaren som då är föremål för någras kärleksömma låga och andras inte. Och naturligtvis, här ska man tänka på en sak alltså. Hur kommer det sig egentligen att då Jacob Wallenberg kan åka till den vice premiärministern i Kina lite hur som helst som ambassadören säger i de här i den, här, eller i den här förundersökningen, han har varit här många gånger och, och det, är ju liksom, det är ju inte bara att ringa för vem som helst, någon privatföretagare i något annat land och säga, jag kommer förbi och tar upp den här frågan. Men så fungerar det inte. Men det och sin sida beskriver ganska starkt vilket inflytande den djupa staten fortfarande har i Kina och så att säga vilken roll de spelar i de kontroverser och de motsättningar som uppstår inom Kina också. Det här har alltså varit ett kolonialvälde i hur länge som helst, i flera hundra år. Där man har då, så att säga, hållit befolkningen på mattan med narkotika och så vidare. och, så vidare och så vidare. Opiumkrig och de här gamla vanliga som har tjatat om massor med gånger. Helt enkelt. Och då kan vi ta, fortsätta lite på temat här Wallenbergs, Wallenbergs göranden och låtande. Han tycker naturligtvis att vi måste ha en gemensam framtidstro. Ja, det tror väl fan det. Men problemet är ju nu att rätt många har ju börjat förstå att den här valutaregimen är ju gjord så att den gör allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ovillkorligen rent mekaniskt. Och någonstans tar ju gränsen slut för när man tycker att det innebär en bra framtid. Man vill helt enkelt inte ha den framtiden. Så nu befinner vi oss i vägkorset där Herr Wallenbergs framtidstro och hopp pekar åt ett håll och en allt större del av befolkningens tito, den pekar åt ett annat. Och där bryter det nu. Och våra politiker behöver inte oroa oss för vilket ben de står på för det kan vi alla se hur mycket de tar upp av de här sakerna. Det är ju helt bedrövligt att se alternativmedier som då håller på och tjattrar och snattrar om allting annat än skuldmättnad. Det här ser vi till exempel på, ett mycket beklagligt exempel dessutom, när då regeringen föreslår att, att man ska införa då, eh, amorteringsfrihet på lånen. Och De flesta människor klarar av att tänka ut eftersom räntekostnaden är den större kostnaden och pengar skapas genom att bankerna skapar lån eller skuldsättning kan man säga, ja. så är det ju inte någon fördel att ha kvar skuldsättningen och, och, eller så att säga, slippa betala amortering på skuldsättningen eftersom det minskar mängden betalningsmedel. Det vill ju helt enkelt inte staten, eller då staten, valutaregimen. Så det det handlar om är att hade det här varit till för människornas bästa, det vill säga också samhällets bästa, då, då hade det varit räntan som hade tagits bort och så hade man amorterat bort det här. Men nu fungerar det inte det överhuvudtaget, utan vi ska betala räntan och behålla skulderna. Det är själva tanken. Ja, och eh, det, det är så, så, så dumt så det är inte klokt. Alltså, då, vi ska inte minska på skuldbördan helt enkelt. Det, alltså, det är helt hål i huvudet. Vi får under inga omständigheter alltså minska på cirkulerade penningmängder. Det är vad man säger alltså. Trump på sin sida, han kör helikopterpengar och igår tog vi då ett litet, ja, Sarkastiskt inte uttrycket längre eftersom... Ja, det går ju knappt att vara sarkastisk om det här längre. Men man kan säga så här att... När, ja, Donald Trump han säger då att nu ska vi införa helikopterpengar här snabbt, coronapengar. Ja, och det är i sin tur i, i form av någon check då. då som ska, och den ska inte komma om två veckor, den ska komma nu. Ja, som ja, Nushin sa igår, det ska inte vara om två veckor, det ska komma nu. Och Det här kommer ju bli lite svårt för Sverige att hänga på, men det är liksom fortfarande så att det måste ske. Men å andra sidan nu när Stefan Ingves säger att han tänker låna ut obegränsade summerpengar en gång i veckan minst, alltså, ja, då vet vi inte riktigt vad som händer. Hur som helst, när USA-marknaden öppnar, eller börsen öppnar nu i eftermiddag, så kan man säga att terminerna pekar hyfsat på rött. Ja, och, och, och inte ens svenska börsen, när vi kan säga så här, där finns de trögaste människorna på jorden i de här sammanhangen. Ja. Inte ens de är särskilt entusiastiska just nu och förstår liksom att när det börjar dyka upp obegränsade belopp, då, då är det någonting i den här kulissen som har alltså hamnat lite på sniskan, lite lätt bara i alla fall. Ja, och det här är alltså en dramatik som vi aldrig har skådat förut och ingen annan heller på hela jorden. Under jordens historia så är det är lite lattjo också. Och det är naturligtvis jättemånga som ringer och hör av sig och mässar. Hej vad det går och frågar en massa saker. och Ja, vi kan väl bara säga som så att det rullar lite ut lutar. Och vi har faktiskt sagt att det skulle bli så här precis hela tiden. Och det är vi rätt ensamma om på den här jorden. Det är lite kul faktiskt. Men det är klart att många är ju sura och tycker att det är för jävligt här. De vill ju gärna ha en slant själva på gruppen Men man får någonstans också tänka att vi får bestämma oss. Alltså, antingen ska vi ha ett samhälle också får vi finna oss i att konkurrera ut varandra. i de två olika vägarna. Det är inte liksom mycket svårare än så egentligen. Och Ja, det blir ett fredagsmys också. Om det inte blir väldigt dramatiskt i eftermiddag Imorgon morgon så får vi ta ett mellanmys. Och ja, våra kanaler är som sagt ja, igång och det är bara att prenumerera gärna på YouTube-kanalen till exempel. Det är väldigt bra att hänga på där och eh, följ Facebook-sidor, följ bloggen Palantir, alltså karlnorberg.se. Stöd med Patreon och Swisha. Så, så håller vi upp tempot. Det kommer behövas mer och mer här nu då när det här så att säga accelererar. Och eh, ja, det här kommer vi att lösa och tillräckligt många kommer att förstå tillräckligt mycket för att vi ska kunna få en förändring. Och det kan vi bara få tillsammans. Okej, okay, då önskar vi en trevlig onsdag så här och eh, ja, dela.